Man kan till exempel införa ett rutavdrag från 1 januari. Det som kommer att hända då är att redan den 2 januari så börjar folk utnyttja avdraget och det går att avläsa i statistiken. Om man ändrar en läroplan eller en lärarutbildning eller betygssystem så är det ju inte så att eleverna omedelbart veckan efter kan mycket mer utan det är ju en mer långsiktig process. Så det, så det, det, jag, ingen önskar hellre än jag att det skulle gå ännu fortare. Du har ändå varit utbildningsminister nu i mer än sex år. Mm. Borde man inte börja se en förändring och en förbättring nu i resultaten? Ja, det görs ju, men, men på ett antal punkter. Men alltså, det är klart de stora reformerna, de är ju mitt uppe just nu. Eleverna i årskurs sex fick sina första betyg nu i julas. Vi har en ny läroplan, ny gymnasieskola, ny skollagstiftning, ny lärarutbildning. De har trätt i kraft i år eller förra året. Och vi jobbade ordentligt med dem att utreda dem och ta fram förslagen under förra mandatperioden. Nu genomförs de. Så att det är ju, Och från och med nu så har vi i stort sett en ny skolpolitik som genomförs. Och sen är det klart, men eleverna kan inte... Om man hänvisar till internationella undersökningar, vilket man ska göra. Ja, jag så, göra så, jo, jo, där ser man det. Där är ju de svenska uh -huh. eleverna fortfarande ja, sämre då, i matte, i läsförståelse, i naturkunskap. Och det är ju därför vi nu gör den största skolpolitiska omläggningen som har gjorts i svensk historia. Vi, inte ens i Europa är det något land som lägger om sin utbildningspolitik så mycket som vi gör nu. Och i Sverige så har det inte gjorts sedan 1840-talets folkskolereform. Det är den största omläggningen som någonsin har gjorts i vårt land i utbildningspolitiken. Går du ut på ett lärarum så kommer du få höra att förändringarna. Det går alldeles för fort. Så det, det, det är stora omläggningar på gång. De har arbetats fram under ett antal år. Det är klart hade det funnits färdiga reformer när jag klev in i utbildningsdepartementet 2006 så hade vi kunnat göra det fortare, men skrivbordslådorna var helt det tomma. Det finns andra där. exempel. 12 000 elever gick ut nian förra våren utan att ha behörighet till gymnasieskolan. Mm. Det är alltså den högsta siffran sedan 98. Ja, det är ju därför vi lägger om politiken. återigen. Alltså, det är inte bara det, det Vi har ännu värre än så. Det är många som är godkända, men som ju egentligen inte uppfyller krav. Vi har en glädjebetyg som sätts. Alldeles för få vill bli lärare, i alla fall alldeles för få duktiga ungdomar som vill bli lärare. Vi har stora problem med ordning och studiedisciplin i skolan. Vi har problem med mm. avhopp från gymnasiet. Vi har en lång rad problem. Och det är precis därför vi gör denna totala omläggning av den svenska utbildningspolitiken. Annars hade vi kunnat köra på som förut. Mm, för ytterligare en, en sak är ju att, att skolan blir mindre likvärdig. Eh, ni blir sämre på att lyfta de elever som har lågutbildade eh, föräldrar till exempel. Ja, alltså, och mitt svar är, och det är precis alltså, du, Jag kan, jag kan sitta i hela programmet och räkna upp har för vi har många. Och, och, och det är precis därför vi lägger om hela den svenska utbildningspolitiken. Nya läroplaner, nytt betygssystem, ny skollagstiftning, mm. ny gymnasieskola, ny lärarutbildning. Du är inte nöjd, med Nej, ord, som det ser ut verkligen idag. Inte. Eh, då har du ändå varit ansvarig minister i mer än sex års tid och ändå låter du fortfarande som om du vore en oppositionspolitiker. Hur länge är det hållbart? Tvärtom. Jag tar ju ansvar genom att göra denna omläggning. Det är ju, alla de här reformerna gör vi ju därför att det finns massa problem i skolväsendet. Det är ju det som är mitt ansvar. Jag kan inte ta ansvar för den gamla politiken som andra regeringar före mig genomförde. Det var de som orsakade problemen. Mitt ansvar är ju nu att lägga om politiken och det är precis det vi gör. Under många år så har ju ändå Folkpartiet då haft störst förtroende bland väljarna eh, när det gäller skolfrågan. För ett år sedan så gick Socialdemokraterna om er, nu tycker väljarna att det är de som har den bästa skolpolitiken om man tittar på undersökningar från till exempel Novus. Varför är det så? Ja, tittar du i den undersökningen så har ju Alliansen sammantaget ett mycket större förtroende för från svenska folket i skolpolitiken än vad de rödgröna har. Och inom Alliansen så är det Folkpartiet som har det största förtroendet av alla partier. Så att sen har de gått fram några procentenheter sen Löfven tog idag över jämfört med Juholt och det är ja, inte så idag så tycker väljarna då att Socialdemokraterna har den bästa skolpolitiken? Ja, de tycker att Alliansen har den bästa utbildningspolitiken och inom Alliansen har Folkpartiet så. Men de, det är riktigt, Socialdemokraterna har gått fram några procent. Mm. Vad beror jämfört... det på det? Jo, men socialdemokraterna har i överhuvudtaget ett större förtroende när du jämfört med djuhålls då hade de ju inte något förtroende alls. Det är ju inte så konstigt. Men alliansen har samlat ett mycket större förtroende än vad de rödgröna har när det gäller utbildningspolitik. Nu har ju även dina allianskollegor då börjat göra utspel i, i skolfrågan. Varför gör de det? Ja, det är jätte... alltså, jag, har, jag har kämpat i 15 år för att föra upp utbildningsfrågan som den enskilt viktigaste politiska frågan i Sverige. Att det är den viktigaste för Sveriges framtid. Det är inte, det är inte bidragen i A-kassan som är det viktigaste för Sveriges framtid. Det är kvaliteten på skolan, kvaliteten på lärarkåren. Var... Och att andra partier ägnar sig åt detta det är väl jättebra. Det ska... det är ju det vi... det är Alla partier borde ha skolfrågan som nummer ett. Kan det vara för att du har tappat i trovärdighet och att resultaten uteblir? Ja, så ja, detta är den viktigaste frågan för Sveriges framtid. Och att alla vill ägna sig åt den frågan, det är fantastiskt bra. Till och med Anders Borg, som ju egentligen är finansminister, har ju skrivit under en debattartikel om, om Moderaternas skolpolitik. Det är inte så att de försöker ta... Det är en hjärtefråga ifrån dig. Men så alltså, att alla partier ägnar sig åt skolfrågan, det är väl jättebra. Jag tycker alltså, och, och om finansministern vill ösa in lite mer pengar så är jag jätteglad för det. Så att det, det är, jag, jag ser inte det som ett problem. Alltså det, att skolfrågan står som nummer ett eller som huvudfråga i den svenska politiska debatten, det är framförallt väldigt viktigt för Sverige och för Sveriges framtid och jag inte... tror inte att folkpartiet förlorar på det. Vi har ett jätteförtroende i utbildningsfrågan. Men att den är så viktig är inte det just på grund av att att du i viss mån har misslyckats så att, att det inte fungerar i skolan idag. Det var den gamla utbildningspolitiken som misslyckades. Oppositionen vill gå tillbaka till den politik som misslyckas. Den nya politiken vi nu håller på att genomföra med rader av reformer eh, den kommer att vända den här skutan. På tal om Anders Borg Han vill ha betyg i tredje klass. Vad säger du om det? Jag tycker vi ska ha betyg tidigare. Det är, alltså, än idag. Vi har ju fört ner det till årskurs sex nu. från Tidigare var det åtta. Vi behöver föra ner det ytterligare några årskurser. Vi är fortfarande, när vi är från sexa, så är vi bland de senaste i världen att introducera betyg. Betyg är viktiga. Så, det ger... så tredje klass tycker du idag då? Ja, jag tror vi ska gå till fjärde klass, men vi får väl diskutera exakt vilken mm. årskurs. För demokraterna till exempel års... <tryck> tycker att ni nu bjuder över varandra och att ni pressar eleverna för hårt här. Ja, men alltså... Eh... Ska Sverige lyckas i nästa generation? Vi ska inte bara, det, det räcker inte att vi är bättre än Grekland. här utan Vi ska, ju, vi ska liksom konkurrera med Kina, och Indien och Asien i nästa generation. Ska, ska våra barn när de blir stora, ska de leva i ett samhälle där de har det ännu bättre än vad vi har det? Så måste vi öka kunskapsresultaten Men det här, i vår skola. Det här är ju faktiskt en fråga då. Ni är inte överens inom alliansen om, om betygen i skolan. Det har varit ett öppet bråk om försvarsbudgeten nu de senaste veckorna. Det är lite mer solospel här bland er nu. Ja, vi är olika partier. Vi har, vi har, jag tror att du hittar att vi, i alla år vi har haft en allians så har vi också haft olika åsikter och att och Konsten med alliansen är ju inte att vi inte har olika åsikter. Konsten med alliansen är att vi lyckas enas efter diskussioner och förhandlingar.